kan jag bara säga också det när det gäller den typen av arbetskraftsinvandring, när det gäller folk som har kommit från Finland, Polen, Jugoslavien med mera på 60-70-talet. Många sådana är idag anslutna till Sverigedemokraterna därför att man är förbannade för att det landet som de själva var med och byggt upp håller på att raseras på det här landet. Vansinniga och... 1118 röster i senaste valet. Låt oss nu se på perspektivet i den stora världen. Låt mig gå till krutröksdoftande Staffan Heimersson som kan se det trots allt en avkrok vi lever i. Hur ser det ut med flyktingproblem och invandring ute i världen, Staffan? Det är fantastiskt hur vi bekymrar oss för flyktingar i Sverige som då tar emot 1200 flyktingar, det blir i praktiken 13 000. När de verkliga flyktingarna, de tas emot av världens fattigaste länder, de som är minst ekonomiskt lämpade, tvingas ta emot flyktingarna. De stora flyktingländerna är Pakistan, Sudan och Thailand. Sverige har inget flyktingproblem. Jag tycker Sverige har ett invandrarproblem. Vi har en enorm brist på invandrare. Jag brukar säga så här att ska vi... Staffan, kom igen. Tar du inte att det var 150 000 år sedan de höll på det här viset? Nej. När det gäller invandrare ser det på det här sättet. Jag brukar ofta tänka på vilka är de två trevligaste länderna på jorden. Och det är lite subjektivt här, men jag tror att alla hänger med på mitt resonemang nu. De två trevligaste länderna på jorden är Amerikas förenta stater. Det består av 240 miljoner invandrare. Inte en som inte invandrare. Okej, okay, indianer. Det näst trevligaste landet, jag säger att det är subjektivt, men jag tror att alla hänger med. Det näst trevligaste landet, ett land som är precis lagom befolkat, så befolkat så att alla människor trivs, lite lagom kontakt men inte övertolkat. Det näst trevligaste landet på jorden är Italien. Italien har så många invånare som att om Sverige skulle ha lika många invånare per kvadratkilometer skulle Sverige ha 70 miljoner invånare. Mitt konkreta förslag, och det tycker jag TV3 ska genomföra, det är att importera 62 miljoner människor omedelbart. Två konferenser. Tack för applåderna. Två konsekvenser på det. Det ena är att de som är så här fanatiskt, nazistiskt mot invandrare, de smälter in och blir lite mer harmoniska i den miljön. Den andra, det blir liksom inte den här bizarra situationen att det bara är två invandrare som har lyckats i Sverige. Drottning Silvia och Harry Schein. Och, jag tror inte det är mycket begärt att TV3 ordnar 62 miljoner... Ni har väl bra spridning för tusan på kanalen? Han har i Sverige en man som skriver en driftig parol. Det är bra, vi tänker som. Vi har plats, vi kan ta emot den. Och först och främst, vi måste se på den som en resurs. Inte som folk som är dåligare än oss, men som kan tillföra så mycket som vi inte har. Det är därför vi kan gå och ta miljoner. Om vi har 6 000 bostadslösa uteliggare i Stockholm, är det ett förräderi att ta in mer invandrare? Vi kan vi göra något för! Mot Ayatollahen. Nu har vi en liten chans att låta publiken säga någonting på slutet. De som vill säga något, gå upp och... ställer i talarstolarna. Ska vi se om det är någon som är het på gröten här. Ja. Varsågod! Varsågod! Näste man! Vad heter du? Lars-Erik heter jag. Har du en efternamn? Alme. Vi ska alltså diskutera flyktingpolitiken här, alltså inte flyktingarna. För några år sedan beslutade riksdagen att vi skulle ta in 1250 flyktingar i landet. Det var alla partier överens om. Vi har alltid tagit in flyktingar och varit hyggliga. Men sen... har ju det urartat och det har gjort att den här oppositionen, vi har fått in 30 000 om året i stort sett sista åren. Och det är ju inte vad vi har beslutat från början. Hur har det drabbat dig? Ja, det har inte drabbat mig personligen så mycket, men det har ju drabbat landet på det sättet att vi har köer för bostäder. Vi har 100 000 som köar i Stockholm, det är köer på dagis, det är köer i skolor, det är köer på sjukhusen. Kommunerna vrider sig. Kommunerna kan inte klara upp alla de här flyktingarna som kommer. Därför är det stora problem i landet för närvarande. Så att det är för många helt enkelt. En annan flykting kan vara så vi kan ta den där 1250. Vi kan inte skylla bostadskön i Stockholm på de flyktingarna. Jag
Nej, vi kan inte klara det i Stockholm med alla flyktingar som kommer. Men vilka är det som jobbar på sjukhusen? Vilka är det som ser där? Vilka är det som kör tunnelbanan? Vilka är det som jobbar på de tyngsta jobben i fabriken och sådär? Och det tycker jag att jag har inte hört hur den här herren här från Sjövö skulle lösa den. Får jag svara på det? Han säger bara så här. Jo, de kan åka alltså. Ja. Men vem ska jobba istället på dem? Alltså industrin skriker efter arbetskraft just nu. Var det mycket kort? Ja, mycket kort. Jo, de här som fyller, som jobbar på sjukhus och jobbar på tunnelbanan och sådär. De kommer hit med familjer, de ökar köerna ändå mer på dagis och skolor och överallt annat. De kommer fylla en plats med två nya. Efterman! Vi vill höra andra. Det finns massor av saker som behöver göras i Sverige av nyttigheter och andra saker. Okej, kort. Om man aldrig pratar om. Varsågod. Vad heter du? Lars Gustafsson. Ja, kom igen. Och jag skulle säga att det finns ett land som heter Island med 200 000 invånare. Det känner kanske alla till här. Ja, och det ringer en klocka. Va, förlåt? Det ringer en klocka. Ja, bra. Och om de tog emot 20 000 invandrare, okej, okay, kanske från Sverige eller från Turkiet, inget fel på turkar, men faktum är att den kulturen skulle slå sönder totalt. Och amerikanerna får tala till punkt utan att någon avbryter mig, jag vore hemskt tacksam för det. Mm. Och jag är väldigt tacksam över att amerikanerna har avskärmat sina radarstationer, för de har ju alltså egen amerikansk tv på de amerikanska baserna i Keflavik. Och de har alltså avskärmat dem. Så att islänningar inte kan se amerikansk tv, detta är fakta. Och du är tacksam för det, va? Ja, jag kan tala om följande att islänningar är också väldigt tacksamma för det. För att de är ett väldigt litet folk och de behöver stöd av amerikaner. Och jag är tacksam för att de gör vad de gör. Det är islänningarna också kan tala om. Ja, ja, okay. En annan sak som jag skulle säga är att Jörn Donner, han talar om att finnarna är ekonomiska flyktingar. För första ser inte jag det som flyktingar. För det första har Finland varit svensk i 500 år, det är en historisk sanning. Vi har vetat av Persien, inget fel på Iran och inget fel på Afrika, men vi har vetat att det har varit svensk i 500 år. Delar av Ryssland, Polen, Ryssland, ja. Och det kommer de inte med en inslag, det går jag vet, men de har en väldigt, liksom, det är ett folk som har en väldigt sådär, fin kultur, de har en ursprunglig kultur. Och titta här på här i Sverige, det blir kebab, okej, okay, kebab kanske är gott, det är många som tycker om det. Och, jag måste få säga en sak, och det är nämligen så här, som inte har sagt någonsin ikväll här, att alla människor som kommer hit också har den svenska kulturen. Till exempel så jobbar jag tillsammans med massa andra, både svenska och andra latinamerikaner och så vidare, för att propagera för det svensk barnbokslitteratur. Bra, jag har fått sista ordet, jag säger att rasisterna snackar skit. Utländskt inflytande är bra. Tänk på sådana saker som kaffe, vin, tango, fransmassage. Folk är som folk är mest. En sak till. Stå på.